direkt fram I övergången, direkt fram. För att sen se om man kan göra ett par långsamma steg. Nu smilla några långsamma steg. Ställ lite till höger. Ja, bra. Så man kommunicerar med hästen. Med små hjälper. Okej, ta lite break tycker jag. Vad bra, jättefint ridet. Här är en konstellation som ni ser. Malin är en tidigare elev till mig. Som i sin tur då tränar Nelly och Smilla. När vi pratar om, vi vill att vi ska försöka utveckla mer mentorskap. Jag i min tur har mina mentorer som jag, när jag känner att jag måste tanka upp eller när jag måste få bekräftat om jag gör rätt eller fel, så har jag ju personer som jag anser är fantastiskt duktiga som jag vänder mig till. Malin slår mig en signal när hon känner att hon kanske ibland är lite lost, för ibland är man lite lost. Men det är ingenting som är dåligt, utan det är någonting som faktiskt gör att man utvecklar sig. Dels att erkänna att man är lite lost, för någonstans så är det en början till att man faktiskt lär sig att det finns kanske någon annan som kanske vet lite mer, gör så här. Men i grunden att man har ett system, och vårt system bygger nog mycket på att, det har jag mycket att tacka Malin för, men att det ska vara enkelt, det ska absolut inte vara med styrka. Och det ska vara trivsamt för hästen och det ska vara trivsamt för mig. Jag tycker jag har bra kollegor och bra ryttare. Jag pratar ofta om träning. Och en viktig bit är ju att skapa ett klimat på träning som är behagligt. Att man kan smita in lite humor när det, liksom när det ges plats till det. Utan att för den skull tappa seriositeten. Men att man... Att det inte blir spänt, att det inte blir att man känner att man måste prestera, och missar man lite så tycker man att man känner sig misslyckad. Det är okej, Nelly, okej. Okay. Mjuka händer. Ja, vad fint. Jag gör inget. Kan du göra den igen då, Nelly? Här, en gång. Håll på vad du har bakdelen nu, Nelly, över den här bruna bommen. Att hästen inte byter riktning. Att du kan ställa lite höger kanske. Ta vänster skänke tillbaks. Ja, gör igen. Skritt. Och skritt. Och så fattar du höger kan du göra. Lugnt och stilla bara. Ja, gör igen. Fattar du höger, Nelly? Okej. Okay. Ta höger var. En gång till. Ta höger var. Här är en sån här grej. Höger var, Nelly. Höger var. Nelly. Så. Och så höger. Du kan göra så, Nelly, att du gör två volter över det här. Är du med? Ja. Bra. Där är ju sån där grej som man kan tänka sig, ja, men låt det vara då. Men det gäller ju att vara så petig. För någonstans så kopplar ju hästen lite bort, Nelly. Och kör sin egen lilla teater där. Så att man hela tiden jobbar med att det är kommunikation. För sen, när hinnorna blir stora, som ni kommer se senare här under helgen, så kanske ni också kommer märka att många hästar kommer i höger och så landar i vänster och hoppar fantastiskt. Men när de är så stora hindren, då finns inte tid att jobba med sådana detaljer. Fint. Och så kan du fatta vänster där. Vänster, Nelly. Vänster. Så. Och så tar du linjen här. Ställ dig upp lite, Nelly, ibland. Och så när du börjar närmare hindret kan du krypa ner i sadeln igen. Tänkte på Malin också, att när man har transportsträckor, att man är lite lätt i sätet. Ja, fint. Hoppar jättefint hästen.
Spänd lite sådär generellt, men inte särskilt spänd när han hoppar, Nelly. Det är bra. Slappna av i handen. Nelly, sitsen. Är jag för hård på dig? Nej. Det är bra. Jag vet att Nelly är en tjej som vill och verkligen vill ha kritik och vill få hjälp och sån här grej som man är van vid att sitta på ett visst sätt, så kanske man måste ha några påminnelser.